Det viktigaste för mig det är ju att det är människan som ska gå före marknaden. För att vi kan ju se den kris vi ser i Europa idag. Det beror ju inte på att det har varit för mycket socialdemokratisk politik. Utan tvärtom att marknaden har fritt fått spela på kapitalismen. Och det har ju inte gynnat människorna i Europa. Och därför så vill jag ju se mer av socialdemokratisk politik. Där man satsar på jobben, på kollektivavtalen, alltså på rättigheter för löntagare och konsumenternas rättigheter. För mig så är det medborgarnas Europa som ska gälla, inte marknadens Europa.